Johan Isgren. Daniel Lander. Från division 5 till division 3, och nu säger många att ni ska tillhöra toppen också i trean, Johan. Vad säger ni själva? Vem säger det? Nej, det är väl kanske till att ta i lite. Det har varit en relativt snabb resa från femman, så att vi måste ju vara ödmjuka och inse att det är många som inte har varit på den här nivån innan. Även om vi har några som har varit högre än så är det ju fortfarande hela truppen i sig som ska göra detta möjligt. Och då måste vi ändå ha rimliga målsättningar. Och att vi ska blanda oss i toppen är väl att ta i. Det är här andra i området som kan ta sig an den rollen istället. Daniel var med redan i fjol som spelande tränare. Bara två förluster i fjol. Hörby och Kristianstad Boys. Vad var det som gjorde er så svårslagna? Dels som Johan är inne på, en väldigt ödmjuk trupp. Väldigt villiga att bita i och ta ett arbete när det verkligen behövs. Vi hade ju dessutom en del matcher med decimerad trupp rätt så tidigt i matcherna som vi ändå lyckas hålla ihop och vinna. Så nej, jag tycker det tyder på att vi har en väldigt bra grupp som är väldigt villig att arbeta. Och ja, jag tror vi bygger mycket på det faktiskt. Hur har du konserverat formen? Ja, bra fråga, om jag har konserverat den eller inte. Den har konserverats bra förhoppningsvis, för den har inte visat så mycket. Nej, jag har väl som så många andra tampats med mycket sjukdomar och så här i vinter. Så man har ju en bra bit kvar, skulle jag vilja säga. Men det fotbollsmässigt finns såklart, men där är lite att jobba på rent konditionsmässigt för tillfället. Hur klarar du att kombinera rollen som tränare bredvid Johan och spelare? Ja, Johan gör väl det rätt så enkelt för mig såklart. Jag agerar väl rätt så mycket bollplank för honom, och nu har vi dessutom fått in ytterligare hjälp i Emil då, som kommer med sin kunskap och lite mer analytisk förmåga än oss då kanske. Emil Bengtsson från Höganäs då? Ja, precis. Annars så tycker jag det fungerar bra. Det är såklart en lite lurig roll när man ska vara ledare på ett plan och en i gruppen på samma gång. Men nej, det är väldigt tacksam grupp att jobba med. Så för min egen del tycker inte det fungerar illa på något sätt. Vi frågar huvudtränaren då. Har du fått de nyförvärv du ville ha? Både ja och nej. Vi är ju nöjda med dem vi har fått in såklart. Men jag hade ju önskat att vi kunde få in någon försvarare till. Är det väl fortfarande att jag hade, att vi håller dörren öppen för att hitta någon. Även om vi nu snart är inne i april och möjligheterna är små, så är den dörren öppen. Så att vi har inte på något sätt gett upp möjligheten att hitta någon. Men vi vet ju också att chansen är ganska liten. I övrigt, när vi tittar på de som har kommit in, så är det träningsflitiga, härliga killar men också duktiga fotbollsspelare. Vi har fått in målvakt i Pontus som vi vet kommer växa allt eftersom matcherna går. Med tanke på hans historia, men inte har spelat så mycket matcher tidigare, men är en duktig målvakt, så att han kommer bara bli bättre för varje match som går. Sen några killar som har kommit in från yngre eller från lägre nivåer som vi känner tar kliv allt eftersom, men behöver lite tid att växa in i det, vissa lite längre tid än andra. Och sen Mohammed som vi fick in, som också spetsar till konkurrensen fram till. Så att vi är klart nöjda, men behöver ändå ha in några spelare till för att ha en trupp som kan matchas på både ett reservlag och ett represent eller ett A-lag liksom. Tittar vi framåt så gjorde Niklas Nilsen sin första 90-minutare här senast. Mm. Är ni lika beroende, om man ställer frågan så, av honom i år? Beroende?
Niklas är ju en fotbollsspelare av stor rang på den här nivån, så att vilket lag han än skulle vara i så tror jag att alla lagen hade haft ett behov av honom. Alla lag har ett behov av en målskytt. Det är inget nytt. Ska du slippa bli inblandad i bottenstrid eller vara med och vinna en serie så behöver man en målskytt av rang, och vi är glada för att ha Niklas i truppen, men vi har också andra spelare i år som säkert kommer göra fler poäng än vad vi kanske hade i fjol. Det står alltså inte och faller bara med dig, Daniel? Nej, absolut inte. Där är många spelare som visar framfötterna både på träning och på matcher. Jag känner att vi har ett mer solid lag nu i år än vad vi kanske hade förra året. Visst, Niklas har gjort mycket poäng och så här, men det är även en spelare som vi tycker är väldigt bra ha i träning såklart, för ställer höga krav på sina medspelare och på sig själv. Och även väldigt träningsflitig. Och samma sak gäller med faktiskt resterande av truppen. Det är fler som ställer krav i år. Det är bättre kvalitet både på träningar och på matcher. Så jag tror det är många nya som kommer att göra ett namn för sig i år som kanske inte har nämnt så mycket tidigare. Som? Ja, dels så får vi tillbaka Alexander Goldring som är lite av Kågrad-sonen som egentligen bara gjorde två matcher förra året. Så redan där känns ju det också nästan som ett nyförvärv. Sen har vi Viktor Löfstedt, ung innermittfältare som är duktig i bolltrygg. Vi har ju Dan som agerade mittgeneral förra året. Clayford. Ja, precis. Men även en del nya namn som har kommit in som förhoppningsvis kan locka lite publik också. Vilka blir favoriter i er serie, tror ni? Eller vilka blir att räkna med? Hittar såklart. Allt annat vore ju en miss. Vi har ju inte jättebra koll på resterande lag, men det är klart att enligt rapporter så ska Snöstorp vara väldigt starka. Västra Frölunda blir jag säkert också att räkna med, och det kommer säkert tillkomma några till, är jag helt övertygad om. Skulle vilja säga att den här trean är ju betydligt tuffare än den södra trean. Ni förstår att Vormo krånglas över till den andra serien? Ja, när man ser på det på så vis så tror jag de har vunnit både i mil och i motstånd. Det är jag helt övertygad om. Om jag tolkar er rätt så är er målsättning att hänga kvar och etablera er? Ja, till en början måste ju såklart vara det. Det måste vara långsiktiga målet. Sen får vi se allt eftersom serien går. Vi får ju ta ett snack i sommar och se hur det... Ja. Analysera våren helt enkelt, och sen får man ju agera efter det. Och Braevallens gräs kommer att vara grönt och grant till premiären? Det är ju en ständig fråga som man aldrig riktigt kan svara på. Vår förhoppning är det. Vi hoppas ju till och med kunna få någon träning innan seriepremiären. Men den är inte helt lätt att hålla rätt på. Men när den väl är fin så är det jäkligt fint ut, och jag hoppas att folk tar sig ut och upplever en trevlig idrottsanläggning. Stort lycka till då. Tack. Tack så mycket.